I den här korta filmen ska vi ta och titta på hur vi anpassar en högupplös bild så att den passar till Malmö delar. Och då ser vi att vi är inne i Google Drive. Vi har en bild här som man kan se om man klickar på den så här. Och tittar borta till höger informationen att den är hyfsat stor, det vill säga att den är högupplöst. Men vi behöver få ner den lite grann. Och då gör vi helt enkelt så här att vi tar och öppnar en Google Drawings-flik, eller Google Teckningar som det också heter, där. Namnger den. Vi kan ta och skriva Indien. Bild. Så. Och så tar vi Insert här. Och det ser vi här på Image att det finns ett par olika alternativ på hur man vill ladda upp bilden, eller varifrån man vill ladda upp den. Har man den på datorn så tar man givetvis den översta Upload from Computer här. Alternativt då, där jag har den då, ifrån driven. Trycker på den. Och då kommer vi se att jag har den bilden senast där som jag tittade på den precis här. Och markerar den. Längst ner trycker man på Insert. Så hamnar den där. Då ser jag att den har hamnat faktiskt innanför den här ramen. I vissa fall så hamnar den utanför. Men om det är så att den hamnar innanför, då vill jag helt enkelt bara placera den exakt så att den passar i Google Drawings eller Google Teckningar ramen. Där. Så. Alternativt om den då hade varit större och har legat utanför, så hade man fått dra i reglagen så att den förminskas in i ramen. Passat. Så, väl färdig så tar jag här inifrån och trycker på Download as JPG där. Och då ser jag att den hamnar där nere i min lilla list. Och då är den klar. Och då ser vi då här om vi tar och lägger in den här bilden som vi precis sparar ner till vår lilla mapp. Lägg upp den i driven där. Markera den. Så ligger den då plötsligt på 121 kilobyte, vilket är mycket mer passande för Malmö delar. Lycka till!